fantastisk grad att ta emot information av andra flygplan och så vidare. Nu en förbeklivning i 180 km i timmen. Och det är nordvingarna som är det så lågt som du kan flyga? Ja. Solfart? Man pratar inte riktigt om solfart när det gäller deltaflygplan på samma sätt. Då ska man tänka på att när han landar håller han 240, men det är för att inte rumpan ska slå i banan. Och utöver vad som finns idag så har man ser tecknade hålen på 36 stycken av nästa generation. Och hur kommer den här skilja sig jämfört med den senaste versionen?